så kommer från själva nätaggregatet. För de kopplar vi bara ihop dessa med dem. Så där. Nu är grafikkortet både kopplat till moderkortet och får ström av själva nätaggregatet. Det jag glömde tillägga var att vissa grafikkort, nu är den här så pass bra och den är lite dyrare än alla andra. Så den kräver också lite extra ström. Så vissa grafikkort kräver 2 sladdar extra ström till nätaggregatet. Så det vi har gjort nu, det har kopplat en sladd till nätaggregatet och så kommer det med en extra sladd med nätaggregatet som du kopplar in. Den heter PCI Express och den kopplar du också in till grafikkortet. Den har 2 portar. Så detta steg, alltså det är inte så att du behöver göra det med alla grafikkort, utan det är bara just det här grafikkort som är extra speciellt, som behöver extra ström, som vi ser till att du får det också. Andra grafikkort behöver du inte ens koppla ihop ström till med de här sladdarna, utan då räcker det bara att du trycker in den i moderkortet och så är det slut. Men här så ser vi att det finns 2 portar med här, då ska man se till att du får ström med det också. Ja, och det vi ska göra nu är att koppla ström till själva minneskortläsaren som vi har här. Som sagt, själva minneskortläsaren här är också en extra tillägg. Det är inte så att datorn krävs, eller det krävs för en dator att ha en sån för att det ska funka. Utan det är absolut inte så. Utan det är en tillägg som vi lägger till för att man ska kunna ha fler möjligheter till USB och minneskort. Eftersom att denna minneskort har en USB-port, så här ser den ut. Då så kollar man på moderkortet. Allt detta som vi gör nu står också på själva katalogen där alla portar ska sättas. Katalogen, moderkortskatalogen som du får med, så står det exakt vad alla portar är här, vad de är till för och vad som ska sättas in. Så kollar vi på moderkortet här nu, så ser vi här de här 2 blåa. På båda de här 2 blåa så står det USB här, första, andra. På ena så står det USB 56, den som är här. Och på den andra så står det USB 78. Jag går efter så att det spelar absolut inte så stor roll om du har 2 stycken minneskortläsare eller om du har en extra USB-tillägg, så spelar det absolut ingen roll vilken av portarna du använder. Utan du kan sätta den i princip vilken som helst, men så länge det är en av de här 2 portarna. Så det vi gör nu är att vi kopplar in den där. Så där. De här sladdarna ska vi prata om mer snart. Får se direkt. Så där, nu sitter den fast. Och om vi kollar på själva chassit då, som vi har köpt ner, så kan vi kolla här. Här så ser vi att den har USB-portar som följer med den här chassit. Och dessa USB-portar följer med sladdar härifrån. Och sladdarna som ska kopplas in dit ser ut så här på detta sätt. Så här ser sladdarna ut. Och de är lite komplicerade att koppla in. Men jag ska försöka så gott vi kan nu. Vi ska försöka att visa er med video hur man gör det. Annars får ni gå in på vår hemsida och läsa instruktionerna med hjälp av bilder där. Ja. Och nu ska vi då koppla in de här USB:n som kommer från själva chassit. De här USB:n då, de sitter inte ihop helt enkelt. Utan det är ett par äldre USB-portar. Så att de är lite komplicerade, men det är inte så svårt alls. Du behöver, om du inte använder dessa USB:n som är här framme, som sitter i chassit, behöver du inte ha på dem då, så sätta fast dem. Så det vi gör nu är att kollar på själva USB-porten som är här, som vi pratade om innan. Och
om vi försöker, ska säga, det är ganska svårt att se här. Men vi kollar härifrån, från er vänster sida här. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är 9 stycken pilar kan man säga då, som ska sättas fast i de här. För att i de här USB-portarna så står det massa, det står ground på den svarta, det står D plus på den gröna, D minus på den gula och VCC plus på den röda. Jag ska göra det lite enklare för er. Det är inte så att ni behöver kunna alla namnen. Men för att göra det enkelt för er så säger vi att vi börjar från vänster sida. Från vänster sida. Ska se här. Från vänster sida till höger sida. Och ni ser att det finns 2 stycken delar. Det är 2 delar här. Så det vi gör är att vi börjar med en rangordning från vänster till höger. Att vi börjar sätta fast den röda. Efter den röda sätter vi fast den gula. Efter den gula sätter vi fast den gröna. Och efter den gröna sätter vi fast den svarta. I den understa raden. Så jag repeterar igen. I den understa raden så sätter vi fast den röda först. Den gula. Den gröna. Den svarta. Det kan vi göra nu. Nu så har vi satt ihop den här understa raden i USB-delen. Så att det gäller samma princip med den översta raden. Om ni kollar för att se här. Här. Översta raden, samma princip. Vi börjar från vänster till höger. Och då börjar vi även då, jag repeterar igen. Från röd, gul, grön, svart. Samma princip. Så tar vi in dem. Ja, nu har vi satt ihop både alltså USB:n klart och då är i princip hela datorn klar. Jag lägger på nu. Vi repeterar igen vad vi har. Chassin såklart. Själva nätaggregaten. Processorn som sitter här i. Processorfläkten. RAM-minnena. Så kallade interna minnen. Moderkortet. Det är huvudliga saker som allt sitter fast i. Grafikkortet. Hårddisk. CD-DVD-brännare. Och läsare såklart. Minneskortsläsare. Och sen har vi kopplat ihop bara alla satta. Så i princip har vi bara satt ihop delarna, satt fast dem på datorn. Det är det som har tagit tid. Och sen har vi bara kopplat sladdarna lätt och enkelt. Först från nätaggregatet till alla delar. Alltså grafikkortet, hårddisken, minneskortsläsaren, CD-DVD-brännaren. Och sen så har vi bara kopplat alla dessa delar till moderkortet genom SATA-sladdarna som vi har här. Och strömkabeln. Det är det enda vi har gjort. Sen har vi då 2 interna minnen, processor och processorkylning. Då har jag i princip, nu är datorn klar. Nu är det bara att sätta fast locket på den och börja köra.